Hej allihopa! Detta är en annan del av Autodoc-företagets videotutorial om att byta bildelar. I denna video kommer vi att visa dig hur du byter styrled Volkswagen Transporter T4 själv. Se beskrivningen nedanför länkar till vår webbutik där du kan köpa reservdelar. Lossa på hjulmonteringens bultar. Använd hylsa nummer 19. Lossa på klämmuttern på parallellstagsänden. Använd ett specialverktyg för att få loss spetsen. Använd fast nyckel nummer 24. Lossa på låsmuttern som håller fast parallellstagsänden med parallellstaget. Skruva loss änden från parallellstaget. Skruva fast en ny parallellstagsände. Dra åt klämmuttern på nya parallellstagsänden. Dra åt parallellstagsändans låsmutter. Installera hjulet. Kontrollera hjuljusteringen och justera vid behov på din Volkswagen T4. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Prenumerera på Autodocs kanal och missa inga nya videoklipp. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag!